Elak, så kan vi inte Man säga. måste säga det till min fru. Hon tror att jag är noga. Men så är det. När vi stod i det här 60-talscentrum så såg jag uppe på kullen så låg det en ganska gammal byggnad. Det var en ganska cool kontrast tyckte jag på 60-talsbebyggelsen. 60-tal? Ja! Det var det bara helt klart att vi skulle gå upp dit och se vad som försiggick här. But I mean, can you imagine this? This was built 1100. Johnny's putting up wallpaper. I wonder what he'd say if we all build a tower. I mean, look at the size of these things. Oh, look at this, Thomas. Isn't that fantastic? And look at this, it's all blue. Look at the water gilding on here. I mean, this is real decoration, not a paper border running around Vardagsrum. That is so lame. Should we have a tune? You can spela. Okay. Fan vad darrar. Jag märker det. Ska jag säga till innan? Men det är bara 3 som får barn för att en fick mest här. Bra! Nu! Vadå? Är det inte så det är? Jo, du är bara 10 år. Din jävel! Okej, 6. Spelare behövs där uppe. Jag kan skriva på det. Jag känner inte. Det rinner vatten i källaren! Nu var det skiter i blåskåpet! But don't you find it extraordinary? Nu ska jag skit i din blaskåpet. Nej! Nej! Det är misslyckat. Tänk om mina kortmänniskor skulle bort här igen. Oh, for God's sake. Nej, jag är misslyckad.